Kan vi, ska vi höra i kontrollrummet. Hallå, i kontrollrummet. Ja, tjena. Ser ni några ifrån Soundtrack of Our Lives där ute? Vänta lite. Ja, vi ropar in dem här i studion igen. Vi gör det. Vi får in dem. För Grönland. Där hade jag har Statoil, går det att slå på Grönland. Ja, kanon, tack. Så jag har några olika nummer där. Och så kan jag säga att landsnumret är 00299. 00299. Ja, det tar man ju aldrig. Nu gör vi det efter... Igen. Ja, ska vi inte flytta på jultomten som ligger på golvet där? Nej, han har ju för fan, han ligger ju trans här nu. Ja, han ligger och vibrerar. Ja, för dig som kommer in i han behöver inte ge dela ut några julklappar i år. Men hoppas inga barn ser detta nu. Nej, precis. Men för dig som kommer in här ska vi bara förklara att Ebbot rockade sönder jultomten här under förra låten. Det var ju meningen att vi ska ha den stående som julpynt i studion, men han är helt utslagen nu. Ja, men han kommer resa sig, jag lovar dig. Det är som Lillen Eklund. Ja, det är första gången jag själv faktiskt är med och intervjuar en jätt som har ryggen mot mig här. Otroligt artigt, eller hur? Ja, fantastiskt. Vilken... Ebbot, Soundtrack of Our Lives. Och nu blir det en gammal goding här, förstår vi. Ja, efter ert önskemål så blir det. Eftersom ni har varit så schyssta och supportat oss och vår musik, så kommer vi ge er en gammal klassiker. Nämligen? Inspelad 19... Nej, vad blir det? År 2000 tror jag att vi spelar in. Ja. Okej, men här kommer den i alla fall. Och, ja... Ni vet vad den heter, tror jag. Ja, det gör vi. Ja, okay. Sisters Round, alltså, yeah. Med Soundtrack of Our Lives. Hey.
Sinister, live, rivstart, Bandit Rock Göteborg och i kanal har herregud. Jag är helt svett själv utan den som spelar där. Men det är så bra som man blir mörkret. Ja. Ska Ebbot säga något mer? Han har fullt upp på rädda tomten som har coolat där. Alltså. Tack så jättemycket. Ja, fantastiskt. Ja, ny skiva som sätts. Tack så mycket, Stefan. Imorgon ny skiva. Communion heter den. Och Thrill Me senaste serien också. Communion heter den. Dubbelserie är det. Världens bästa julklapp. Och så Bengans. Klockan 7 på Bengans. Ja. Fram med plånboken. Ja. Är det så pass att ni kan tänka er att komma tillbaka bort, eller är det med den? Absolut. Det är så. Ja, det är grymt. Flera tomtar nästa år. Ja, precis. Vi är det polare från och med nu. Ja, det är ju helt super. Ni var grymma, Ebbot. Ja, verkligen. Tack så mycket. Kanon, ha det gott. Hej, hej. Och Stefan Liv ska vi tacka också. En extra applåd till Stefan. Ja, och tomten står bort och vinkar också. Ja, absolut. Som har utan och jag så blev tillfrågad för att sköta ljus.